spelade första gången i Rissne centrum. Långt innan rap mest kom att handla om sex och 50 cents mun. Med våra tangiga ord, svängiga skor. Engelska var man nog mest en tönt med en dröm om en mick och de gula timberland roots-kängorna. Jag hookade upp med en snubbe som också rappar ibland, så vi battlade varann, men det krävdes ett namn för att vilja en grupp med de täppaste högtalarna löst. Tag bara jag och Danne vi var. Så jag tappat allt som skulle föreställa ballt, försökte vara amerikansk.